men vi måste faktiskt ta upp en annan grej. Det hade varit lite tjänstefel annars. Alltså, för 90% av alla inlägg på Flashback är ju av en och samma typ. Och det måste vi redovisa ändå. Alltså, för de är ju skrivna av helt vanliga killar som undrar hur de ska bete sig i sin vardag för att inte riskera att kallas för bög. Just det. Som användaren Korvknullaren. Han skulle vilja cykla, men befarar att det är en jävligt bögig aktivitet. För en gång så såg han tydligen två män som cykla bredvid varann. Och kommer ni ihåg krukväxtnöjan hos användaren Boner Batman? Som alltså gick och köpte en doftranka. Kom på att den här doftrankan kanske signalerar att han är en person som går ner på knä och suger dase. Han fick akuttipset från Flashback om att bara spraymåla den svart. Eller stackars The Bandit, va? Som gick på stan en dag och blev kaffesugen. Men han kunde inte göra något åt det. Det hade ju varit superbögigt. Han skriver ju det på Flashback. Kaffe, det dricker man hemma eller på jobbet. Punkt. Alltså, fattar ni liksom vilka uppoffringar vi killar gör? Alltså, och vad kille, det är att ägna varje vaken minut obetalt åt att ducka bögförklaringar som kommer bakom hörn uppifrån, nerifrån. De står fan som spön i backen. Alltså. Och vad kille, det är att obetalt ägna hela sitt liv åt att åka bögslalom och bara försöka parera på alla möjliga sätt. Och så. Svinjobbigt. Det är jobbigt att vara tjej också. Jobbigt också. Föda barn, det gör ont. Ja, det gör svinont. Ja. Men man får ju en belöning i slutändan. Man får ju ett barn, bidrag. Okej, men så här då. Men det är jobbigt att vara tjej för att det är tråkigt att gå på tjejmiddag, kanske? Mm. Ja, fast då brukar man ju också bli belönad med motorbåten. På mina tjejmiddagar blir man där.